Vad fan är havremjölk? Det finns ju folk där som producerar så kallade baljväxter. Och då har de väl en överproduktion då, och så funderar de på så här, jaha, hur ska vi nu kunna sälja det? Ja, vi gör havremjölk, någonting som varit fullständigt okänt innan, va? Och så talar vi om för människor då, för människor är för jävla godtrogna, och säger att vi ska inte dricka vanlig riktig komjölk, för att den är ju till för kalvarna. Och på det viset då så försöker man utrota Sveriges mjölk. Bönder som redan nu är en utrotningshotad grupp, därför att istället ska vi dricka havremjölk. Jag menar, förutom att det är värdelöst, är det dessutom äckligt. Riktig mjölk, kall eller i kaffet, det är jättegott. Och det ska man dricka, och det har inte ett jävla dugg med kalvarna att göra. Tyvärr är det så att vi sen av djurskyddslagstiftningen har vi gjort, vi är lite bättre än EU, vilket innebär att det blir lite dyrare för mjölkbönderna, och det kompenserar man inte. Nej, istället så importerar vi det mjölk från Tyskland och Österrike och Nya Zeeland, och så försvinner korna, och sen så växer Sverige igen, och sen blir det mer asfalt, och sen så dör vi av bensin. Allt detta är havremjölkens fel, bara så ni vet.